Tjenare, tjenare. Jajamän. Idag fortsätter vi med lucka 11. 11 september idag. Pow! Jag fattar inte varför jag gör det här, men ja. Jo, lucka 11 idag. Gå framåt, 2 dagar kvar. Lucia sen. Kanske händer någonting roligt. Men jag kör igång och öppnar här bara. Ja. Det är alltid kul att se de här kulorna. Nu är de tillbaka igen. Fy fan. Det är alltid de som är starka. De andra kanske ni har förstått att de är ingen stängning. Fan. Ja, sen är det 2 stycken också. Det är säkert skit där. Ja. Jag tar den här nu. Det blir starkt direkt på en gång, så shit. Sen bara snabbt så blev det starkt. Men ja. Men sen blev det inte så mycket starkare. Jag borde kanske inte säga. Kanske kommer mer. Jag tror det. Det gick inte så mycket högre där. Men det var verkligen så här instant chili smak och styrka. Ja, ni fattar. Ja. Det var inte den lättaste, men det var inte den svåraste heller. Och då säger vi... Jag säger vi kanske en 6a. Eller 9a. På detta. Då säger vi en 9a kanske. 12 var det till och med. Ja. Men nära. Eller inte. Ja, nummer 12 idag. Inte så farligt. Rätt goa. Men det blir ju starkt väldigt snabbt. Ja. Nej, det var gott tycker jag ändå. Så. Jajamän. Då ses vi imorgon igen. Med lucka 12. Ha det bra.